Hej, Drimse. Nej men, hej Reimdahl. Vem är du? Va? Det är ju jag, Drimse. Ser du inte det? Nej, Drimse ser inte ut sådär. Mamma, hjälp! Amen, vadå? Får man inte byta skin efter 3 år, eller? Hallå, Drimse. Jag råkar bajsa ner dina blommor där ute. Oj, du är ju inte Drimse. Nej, det var inget. Amen, herregud. Ah, Reimdahl, visst är detta härligt? Ja, och det här är ju riktigt härligt med ett bad efter en lång dags arbete. Ja, för tusan. Vad tycker du tittarna ska göra? Ska de inte prenumerera och likea videon så vi har fler såna? Nej, det här är en skitkanal. Ja, så är det. Ni får själv kommentera vad ni tycker om sånt här. Ja, okej. Hej då! Hej då!